Välkomna Helsingborg till er stad. Nej, konstigt. Men välkomna till GeoGuessr. Idag ska vi spela Helsingborg och jag ser väldigt nyvaken ut. Men det är jag inte, jag ser bara ut så. Let's freaking go. Vi är ju centralt kanske. Jag vet inte, det stod någonting här, vänta. Ringtorp centrum. Okej, ska vi se här. Vad är klockan? 12. Klockan är 12 och jag ser ut så här. Alltså jag ser ju nu när jag kollar på mig själv ser jag skit nyvaken ut. Har ni några tips på hur man kan se mindre nyvaken ut? Skriv till mig. Kan vi vara typ här någonstans? Ringstorp. Där. Okej, okay, så att jag tänker kanske att det är på den här vägen. Kanske. Här hade vi någon cirkel K. Eller? Nej. OKQ8. Det verkar ju som att allting finns här. Men okej, okay, ska vi se om vi kan hitta någon OKQ8. Men det känns ju som att vi är här. Har jag varit i Helsingborg? Ja, det har jag. Jag har varit i Helsingborg så att jag borde ju klara av det här ganska hårt. Och det har varit typ så här, folk på TikTok har skrivit, släng upp en här. Och sen har du fått, jag har fått flera kommentarer på YouTube. Så att nu gör vi den här videon. Så att jag hoppas ni blir otroligt glada, jag vet inte. Jag ser någonting här borta. Det ser lite ut som en Max. Så jag ska dit och se. Eller det kanske är något annat, jag vet inte. Hemköp, helt fel. Har vi en Hemköp här nere? Eller någonstans i närheten? Där har vi en Hemköp. Nu tänker jag plötsligt att vi är här. Här har vi en OKQ8 också. Där är vi, jag har hittat det. Okej då, då ska vi se. Vad är vi ungefär i linje med? Vi är ju i princip i linje med OKQ8. Där är ju McDonald's. Jo men jag skulle säga typ där. Visa på det där, nu kör vi. Håll i hatten. Åh, en meter. Jag borde få ett, någonting borde jag få. Jag har ju i och för sig blivit verifierad. Men jag borde få typ en extra check för att jag är så jävla bra. Nästa runda då. Ooh, Sunds pärlor. Står det där? Står det verkligen pärlor? Är det deras, nej, pärlan. Jag trodde att det var liksom deras fokusområde. Pärlor. Men det kan i och för sig finnas pärl, ja. Okej, okay, så direkt vill jag ju komma ut härifrån. Här har vi en gul buss. Det här måste ju vara lite utanför, eller? Sunds pärlan. Är det någon känd byggnad? Eller någon så här spa eller något? Det här känns ju jättelångt bort. Okej, nu åker vi fel håll. Centrum är hitåt. Så att det är bra att vi såg den där skylten. Tror ni att vi kan få 25 000 på det här? Jag vet inte. Tror ni att vi kan få 25 000 likes på den här? Det tror jag inte. Men likea gärna. Okej, så nu börjar vi närma oss centrum mer. Höga Borg. Låt mig se om jag kan se Höga Borg. Jag tänker, vi måste ju vara typ på utkanten, eller? Okej, var är vi nu? Det här känner jag igen. Nej. Centrum. Vad står det här då? Fredriksdal. Olympia. Okej. Sjukhus är alltid skitlätt att hitta. Så att jag tänker att vi direkt ska hitta sjukhus. Nu kanske jag gör. Olympia. Det brukar vara lättare att hitta sjukhus. Nu hittar jag det inte bara för det. Fredriks, vad var det? Fredriksdal. Okej. Vi kan se om vi kan hitta Fredriksdal. Fredriksdal, där har vi det. Då borde ju Olympia ligga här någonstans. Eller är det åt det här hållet? Okej, okay, vi ska åka tillbaka nu, tänker jag. Tror jag. Där är Höga Borg. Okej, okay. Kan det vara att vi svänger upp här? Och sen, vi åkte ju ner den här vägen. Det är ju den här vägen vi är på. Jag vet inte hur långt vi åkte dock. Det är ju typ direkt, första svängen. Sundspärlan, där är det. Okej, okay, tillbaka till start. Vad har vi då? Vi är ju i princip framför byggnaden. Oj, vad konstigt. Typ här? Jag vet inte. Man lär ju fejla bara för att det är så lätt. Vi är ju typ där. Vi gissar på det och får 0 meter. Alltså det är det sjukaste jag har fått. Det är ändå sjukt att få 0 meter. Okej, nästa runda. Nu är vi hemma hos någon. Ni kanske är någon som bor här. Kommentera om ni bor på 58 in callout. Bogesundsgatan 58. Kommentera. Det var roligt, det var någon på TikTok som bara, jag bor ju precis där. Och så var det någon annan som bara, jag bor också där. Och så bara, ah, men vi är ju grannar. Och så bara, har man hittat grannar via en video som jag har gjort. Jag tyckte det var kul. Nu kanske blir bästa vänner, vem vet. Birkagatan har vi här, står det. Oh, det här är ännu större. Lunetungatan, eller Tungatan. Och sen Klosgatan. Jag vet inte hur man säger det där. Men det där måste ju gå och hitta. Bara söka här. Där är den. Och så var det, vad var det stod? Luntertungatan.
Ja, precis. Det är så man säger. Exakt så där. Luntetugatan. Och så var det... Vi går tillbaka till start, tänker jag. Vad var det för gata? Bogersundsgatan. Åh, nej. Jag hatar när de gör så här. De har liksom en grej för att använda samma namn på varenda gata. Irriterande. Jaha, nej. De har gjort ett steg värre. Alla gator heter ju samma sak. Kolla här. Bogersundsgatan. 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 Bogersund. Alltså, det där är ju bara drygt. Så vi är ju på Bogersundsgatan 62. Okej, så helt enkelt ska vi försöka att lista ut vilken av de här vi är på. Okej, för det första har vi en liten fjong här. Cykelbana. Jag vet inte om det här är cykel eller om det bara är gång. Det där vore intressant att veta. Men vi har ju lite olika beroende på vad man är. Men jag tror det lättaste är att räkna 1, 2, 3, 4. Okej, 4 ifrån då. Så 1, 2, 3, 4. Vi måste ju vara 4 ifrån. Så om vi är nu tillbaka till start. Vi är ju i princip i linje med de här två. Så att kollar vi här, linje och linje. Så att jag tror vi kan helt enkelt gissa på det där. Jag ska bara dubbelkolla att vi, ja. Hittills. Nej, jag ska inte jinxa. Men 1 meter. Jag tänker inte säga något mer. 1 meter, det är ändå bra. 4 av 5 här då. Vi är ju vid någon nybygge. Jäkligt centrum känns det som. Det här känns som centralstationen. Ja, vänta. Alltså jag är lite förvirrad. Jag har ju inte varit på de här platserna. Men här har jag varit, tror jag. Här har jag varit. Och så är det någon borg här uppe typ. Om man svänger. Här uppe är det en trappa, tror jag. Man kanske inte kan gå dit. Där är trappan. Okej, var kan vi vara? Måste erkänna, jag har inte jättebra koll. Men jag antar att vi är typ här någonstans. Vore ju nice att se gatunamn. Men nej, nej. Okej, här finns det gatunamn. Trädgårdsgatan, förlåt, ursäkta. Trädgårdsgatan. Så jag tänker att vi är här. Vi går tillbaka till start. Det känns logiskt. Kanske här? Jo, det där känns bra. Jag vill verkligen få ett bra score. Nu kör vi. Ooh, 2 meter. Men ja, det är okej. Men 2 meter, det är mer än 1 meter och 0 meter. Okej, sista rundan då. Den var ganska lätt. Den här rundan däremot är också ganska lätt. Undrar om det där är centralstationen. Den ser lite för liten ut för vad det kanske är det. Ska dubbelkolla, men det känns ju lite väl litet för att vara en centralstation. Men kanske är på liksom baksidan. Eller att vi är... Nej. Okej, vi kollar runt lite här. Det borde ju finnas någon slags skylt där det står vad det är för station, tänker jag. Spår 1 och 2. Euromaster. Okej, om vi åker ut lite, då tänker jag att de kanske skyltar till stationen. Jag vet inte, det kanske de inte alls gör. Jag bara fick viben. Det här är ju obviously någon slags industriområde, ser man ju. Men var? OKQ8 har vi. Alltså vi är ju någonstans utanför. Tänker bara kolla lite runt här. Så kan man ju för sig göra, bara följa spåret tills man hittar en station. Tror dock inte att vi är så här långt ut. Det känns lite... Här. Maria station. Det måste ju vara här. För att vi har ju allting. Vi har en station. Vi har... Okej. Men tillbaka till start. Jag ska bara se. För att det känns ju lite onödigt att åka ut. Bara för att man... Toyota. Alltså. Oddsen att det är en station. Och sen att det är en Toyota. Och sen. Ska vi kolla runt. Vi kan ju ändå göra det bara för att. Men det känns ju väldigt nitat. Okej, ja, okej. Tillbaka till start. Vi är i princip inuti rondellen. Så typ där. Vi gissar på det. Uff, det var fan det längsta. 4 meter, men ändå 5000 poäng igen. 25 000. Nu vill jag dock se hur många meter. 8 meter totalt. Det är ändå ganska bra för att vara... 5 runder så fick jag 8 meter. Tack för att ni har sett den här videon. Jag hoppas att jag ser lite mindre nyvaken ut. Kommentera, likea, prenumerera, gå in på TikTok, gå in på Instagram, så ses vi i nästa video. Hej då!
Jag lovar, jag kommer köra Borlänge snart.